Tack. Tack så mycket. Nästa frågeställare, Roger Hedlund, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Min fråga går till bostadsministern. Vi har ju en total bostadskris i Sverige. Regeringen har börjat husera flyktingar eller asylsökande i gymnastiksalar och planerar för tältläger i svenska kylan. Samtidigt så ser vi prognoser som visar på att vi kan få ta emot närmare 1 miljon flyktingar de närmaste 5 åren i form av asylsökande, anhörighetsinvandrare och arbetssökande. Samtidigt så ser vi prognoser på byggandet minskar under 2016. Det påbörjades närmare 45 000 bostäder under 2015, men det minskar under 2016. Samtidigt färdigställs det ungefär 30 000 varje år. Det här är ju tydligt bevis på att behoven utav byggandet är extremt stort. Hur tänker regeringen skapa fler bostäder på så kort tid? Tack. Statsrådet Mehmet Kaplan, Miljöpartiet. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Och tack så mycket, Roger Hedlund. Anledningen till att jag flyttade över hit var inte för att markera avstånd, utan för att jag kunde se dig när jag pratade med dig. Regeringen har i budgetpropositionen för nästa år presenterat den största bostadspolitiska satsningen på mycket länge i svensk politik. Där ingår ett investeringsstöd för byggandet av små, klimatsmarta, billiga hyresrätter. De är oerhört viktiga, inte minst för studenter och unga i Sverige, men också för en del av de nyanlända. Vi har också en situation där, som Roger Hedlund beskriver, som handlar om att bostadssituationen för asylsökande och nyanlända måste också hanteras. Därför så har vi genom ett brett parlamentariskt stöd sett till att hantera in regelförenklingar för byggnader som snabbt kan användas för bostäder. I den överenskommelse som vi har med 4 av oppositionspartierna i riksdagen tillsammans med regeringen, så har vi också sett över på vilket sätt vi kan stötta kommunerna i deras arbete. Tack så mycket, Roger Hedlund, Sverigedemokraterna, följdfråga. Tack så mycket, bostadsministern, för svar på min fråga. Jag hör att du nämner regelförenklingar och några andra åtgärder som ändå känns lite smått komiska i den situation vi står inför nu. Under 2015 så är prognoserna uppåt 190 000 asylsökande, 170 000 under nästkommande år och närmare 1 miljon de närmaste 5 åren. Det räcker inte med regelförenklingar för att skapa de här åtgärderna. Frågan är ju här om regeringen planerar ett nytt miljonprogram för att kunna åtgärda den stora bostadsbrist och det framtida kommande behovet på grund av den ökade migrationen till Sverige. Och hur ska man då finansiera ett sådant miljonprogram? För regelförenklingar kommer inte att lösa den här bostadskrisen som vi är i och kommer fortsatt stå i och bli ännu värre de kommande åren. Tack. Tack, statsrådet Mehmet Kaplan, Miljöpartiet. Varsågod. Tack så mycket, herr talman, och tack så mycket, Roger Hedlund, för uppföljningsfrågan. Anledningen till att jag tog upp regelförenklingsfrågan är att det finns ett brett parlamentariskt stöd för det i denna riksdag. Jag vet inte vad Roger Hedlunds parti tycker i frågan direkt just om detaljerna, men det finns ett brett parlamentariskt stöd för att ta tag i den här frågan. För det grundläggande här handlar om att människor som flyr terror, som flyr en diktator i den delen av världen där man i princip i de närliggande områdena har tagit emot under de senaste 4 åren miljontals med flyktingar, att det fortsätter det här kriget. Då måste vi söka på krigets andra orsaker och jobba med det. Här hemma så kommer vi fortsätta jobba för att det ska bli snabbare, enklare och billigare att bygga för alla, inte bara för de nyanlända eller för anläggningsboende. Men vi har nu ett arbete som är ute på remiss som handlar om att vi tar bort ett antal krav på de hus som formateras om till att vara anläggningsboende. Och vi tror att det är ett viktigt första steg. Tack så mycket, Veronica Lindholm.